vi lever faktiskt i ganska konstiga tider. I år så tror man att Tesla Model Y kommer bli Sveriges folkbil, alltså dagens Volvo 240. Och snäppet ovanför Tesla Model Y, alltså 240, så finns det ett gäng med jättefina eldrivna SUVar som kostar upp mot miljonen. Man har mycket mer prestige, mycket mer tjoff och liksom lyx och grejer. Och Nio el-7 som ska provköra idag, det är den första som vi får provköra med den här nya raddan. Det kommer ju runt 10 stycken superfina lyx-SUVar eldrivna i år. Och den första vi får köra är den här då. Det ska bli väldigt, väldigt spännande att se om den är så bra som jag hoppas. Och sen så har jag faktiskt en take på det här. Nio kommer med en bil som jag längtar ännu mer efter, och jag tror att den kan bli en riktigt stor säljare i Sverige i år. Man är väldigt stolt över sin design som är minimalistisk, som ska vara skandinavisk och strömlinjeformad, modern och robust och alltihopa. Och så pratar man om att den ska se ut som en haj fram. Det gör den faktiskt lite gärna, tycker jag. Den har en aerodynamisk öppning här, så är det rättare sagt man kan öppna och stänga det här luftintaget. Så ska man kunna få ner luftmotståndet med 10%. CV-värdet är 0263, vilket faktiskt är ganska högt i den här klassen. Här under finns ingen frunk. Egentligen vet jag inte varför, det borde kunna finnas plats för det. Däremot finns en motor, och om man ska hälla på lite spolarvätska, då gör man det här. Så, öppnar man här ett litet lock och öppnar där, så får man in spolarvätskan. Det är en stor bil det här. Nästan 5 meter lång, nästan 2 meter bred, 2,3 ton, nästan 3 meters axelavstånd. Det här är en bjässe. Jag ska titta på baksidan också. Baksidan också ska ha den här hajkänslan. Kraftiga, lite spolformade, snygga, starka. Och här har vi då Nios varumärke. Och det är Blue Skies Are Coming. Det här är himlen och det här är jorden. Och den ska mötas. Och det ska alltså upprinnelsen till att Nio finns. Det är att man ska göra en bättre miljö, bättre klimat för hela befolkningen på jorden helt enkelt. Så de har den här storyn med sig från början. Nu ska vi öppna upp här. Nu ska vi se. Bagagerummet är 570 liter tror jag. Och det finns en liten, här finns 12 volts batteriet gömt där under, som om man måste liksom dra igång det. Sen kan man öppna det här lite grann så. Och får man nästan 100 liter extra här under. Den här kan man ta bort också, men de har en liten finess här att när man är ute och handlar så kan man ha grejerna här och så slänger man jackan här. Slipper liksom det blanda till sig. Ganska smart, tycker jag. Stort, rymligt. 1,80 lång är det om man liksom fäller sätena, och 1 meter brett. Så att det är, man kan sova. Det finns ett campingbord till den här bilen, så man kan slå på liksom att vi håller värmen utan att någonting annat är på. Så man kan sova i bilen om man vill. Lite Tesla-style. Nio säger att man är ett tech-företag och då ska man ha mycket teknologi. Och de har 33 olika sensorer. De har LiDAR, kameror, radar, kameror här, kameror där. Alltså överallt. Och det är för att den ska kunna vara väldigt, väldigt självkörande framöver. Och de säger att de självkörningsdatakraften i den här bilen ska vara 7 gånger så hög som Teslas självkörande datasystem. Så att de skryter mycket med att de är high-tech. Baksätet här då. Det känns som att bilen är välbyggd. Och pang, slår den igång ordentligt in här. Väldigt mycket utrymme här. Jag sitter normalt så här, så framför mig själv nu, eller bakom mig själv om man säger så. Jättemycket utrymmen. Och det här ryggstödet går att vinkla neråt mellan 23-31 grader. Det finns elställbart och det finns en halv massagefunktion. Man kan justera grejer här, styra saker här. Hur värmen ska vara inne i baksätet. Man kan sitta och pyssla helt enkelt lite grann, som slå på stolsvärmen och en liten relax-funktion. Här finns det bra stort stöd här. Lägga grejer, jag vet inte. Jag tror inte det finns någon laddning av
telefonen. Jag provade men jag fick inte igång den. Så det verkar jag inte göra. Takfönstret är ju jättestort, brett och man kan öppna den främre delen. Känns väldigt, väldigt lyxigt och bekvämt. I ET7an då finns ännu mer bättre massage och ännu mer lyx. Men det här är väldigt, väldigt bra baksäte. Alltså, passagerarsätet, det är lite som Range Rover nya. Man kan sätta fötterna i ett lite speciellt fack. Man kan få upp det här vadstödet. Man har massage. Man kan säga, hi Nomi, put on some massage. Och så får man det. Superkomfortabelt att sitta med och åka här i den här bilen. Och så sitter man väldigt bra här. Och när man ställer in sin favoritposition så följer också ratten med. Backspängen följer med och stolen följer med och alltihopa. Man skryter med att de har ett väldigt fint material här i som är palmträ ska det vara. Känns lite robust tycker jag. Alltså, finns en struktur på det hela. Alltså, den är som ET7an väldigt välbyggd. Den har såna här gömda luftblås. Den har tror jag 256 stycken olika färger som man kan hålla på och jobba med. Interiörbelysningen, den har 23 högtalare. Dolby Atmos. Det är en väldigt trevlig interiör om man gillar det här sparsmakade. Ganska bra faktiskt knappar på ratten så funkar. Ställa in olika saker med. Men man får ju hålla på och mikra lite grann med de här inställningarna. Så att det tar en stund innan man har ställt in bilen precis som man vill ha den. Bara till exempel steering wheel adjustment hade varit enklare med en spak här på ratten. Men nu får man liksom gå in här. Start adjustment och sen så upp eller ner. Så det är lite så här och så end adjustment. Så det är lite extra pyssel här att sköta alltihopa. Men det finns hur mycket saker som helst. Och driver assistance grejerna bara fortsätter. Och man kan hålla på att ställa in hur man ska köra bilen. Olika sportlägen. Och alltså det gillar man att hålla på och knappa och ställa in grejer. Få alltihopa som man vill ha det så är det här en riktig drömbil. Ska man till exempel säga okej, hur fort ska bilen gå till 100? 3,9, 5,9, 7,9, 9,9 eller 12,6? Ska man ställa in det? Och ställa in hur fjädringen ska vara, styrningen ska vara, hur regenereringen ska vara och alltihopa det här. Så att det är, som sagt, gillar man att pyssla så finns det mycket att hålla på med. Nu rullar vi iväg här. Det här är ju inte någon sportig SUV, även om man har 650 hästar, över 800 Nm fyrhjulsdrift, mer hästkraft i bakhjulen, så det kan ju säkert vara lite överstyrd om man vill det. Men det här är ju framförallt en väldigt snabb och lyxig, bekväm SUV. Den är, har luftfjädring, 9 cm tror jag den går upp och ner så här, mellan max och min. Men den är ändå inte så här fluffig så den liksom gungar fram, även i det komfortablaste läget. Den är lite, lite stramt satt, lite europeisk om man säger så. Tyst från vindbrust, naturligtvis från motorerna. Lättkörd, styrningen är väldigt behaglig, inte allt för mycket styrkänsla eller vägkänsla om man säger så. Det är bara en väldigt, väldigt trevlig bil att sitta och ratta i och åka i. Och regenereringen, ska vi känna på den också. Inte så stark, även i det starkaste läget så är den ganska mild. Accelerationen, när man slår på i 3,9 då blir det så här Tesla-rycket i nacken. Men också väldigt lite nervöst i gaspedalsresponsen. Så att den känns ju bättre på komfortläget faktiskt. Den är inte alls lika snabb men då blir det mycket, mycket mysigare. Den här bilen är ju en mysig kärra. Helt enkelt. Det här är inte det som man köper Nion för, men de flesta kommer naturligtvis använda laddningen mest hemma. Och det lilla batteriet på 75 kWh, det har 140 kW maxladdning och det stora 126. Och det betyder alltså 30 minuter för det lilla batteriet eller 40 minuter för det långa batteriet från 10-80%. Det är inte riktigt så här premium, det är inte 1 miljon kronors bilsklassen tycker jag på det här. Vad gäller laddningen, så den är en besvikelse. Men det är ju också det att man ska använda den här. Här under sitter en jättestor kassett med batterierna. Och det är samma batterikassett oavsett om det är 75 kW eller 100 kW. Och faktiskt, det är bara tror jag, 35 kilo som skiljer bilarna åt i vikt. Om man har det stora batteriet eller lilla batteriet. Och då undrar jag, har man stoppat in massa bly i det här paketet?
med 25 kW paketet helt enkelt. För man kan ju inte ha två bilar som väger 100 kilo olika, för då måste man hålla på olika typning, eller vägenskapen blir olika om man har olika tyngd där nere. Så att man har förmodligen helt enkelt bara ner det här lilla batteriet och därmed också gjort det sämre vad det gäller energiförbrukning än vad man skulle kunna göra. Det som är lite märkligt är om man köper den lilla versionen, alltså om man har batteriet med 75 kWh, då är det högre förbrukning när man är ute och kör. Inte stor skillnad, men lite grann. Jag har frågat ni varför det är så, det har inte fått något svar på. Märkligt. Sen så räckvidden med lilla batteriet 39 mil ungefär och 46 mil med stora batteriet. Och det är med tanke på att den har så mycket batteri i sig, så tycker jag att det är en låg siffra. Alltså 36 och 49 mil, det borde vara längre helt enkelt med det här jättebatteriet på 100 kWh. Det ingår en automatisk utfyllbar elektrisk dragkrok och man får dra 2000 kilo, vilket är riktigt bra tycker jag för en elbil. Priset på den här bilen går från drygt 700 000 till 1,1 miljon ungefär, beroende på om man köper med stort eller lite batteri utan batterier. Men man kan ju fundera på om det kanske är smartare ändå att låna pengar till en ränta, säger vi, och köpa så batteriet med bilen. Kostar kanske 8000 kronor per år att finansiera det i lånet mot att betala 25-35000 kronor för batteri as a service, som de kallar det. Men som sagt, poängen med den här bilen är att man ska kunna byta batterier. Så att det är svårt det här. Jag tycker alltså att man, även om man köper bilen med batterierna, borde man kunna få använda batteribytestationerna mot en mycket högre kostnad. Men i alla fall, de få gångerna man kan åka på långfärd, ska man kunna använda den stora finessen. Sen så, det som är naturligtvis bra med den här bilen, det är ju att om man bor någonstans och inte kan ladda hemma, så ska man kunna åka och göra sitt månatliga eller vanliga batteribyte snabbt och enkelt. Så det är en stor fördel. Men om vi ska sammanfatta den här bilen, så har jag två stycken som är, som sagt, nackdelar. Det är att räckvidden är inte speciellt bra. Det är att förbrukningen inte heller speciellt bra. Och snabbladdningen, det var tre stycken faktiskt, snabbladdningen inte heller speciellt bra. Däremot är komforten superbra, lyxkänslan är bra och det här med batteribytet naturligtvis då. Men det finns jäkla många bilar här ute som kommer att kosta ungefär runt 1 miljon. Och då vill det till att man verkligen, varför ska jag välja just den här? Vi har alltså på kinesiska bilar har vi Bud Tang. Vi har den här och vi har XPeng G9 som är nu mer prispressad och har väldigt snabb laddning. Sen har vi de här semi-kinesiska bilarna som är Polestar 3, Volvo EX90, vi har Lotus Elete. Sen har vi den andra sidan, har vi ju Audi Q8 e-tron, vi har BMW iX, vi har Mercedes EQE SUV. Så det saknas inte konkurrenter. Det är ett jäkla getingbo det här med jättefina, dyra, mysiga, stora, lyxiga super-elsuvar. Sen har vi det här med lilla tips. Vilken Nio ska man egentligen köpa? Och de har ju någonting som heter ET5, en liten Tesla Model 3-konkurrent som kommer komma i mars redan i Sverige. Så de dundrar ut modeller hela tiden. Och den kommer att kosta runt 500-600 000. Och den kommer kanske senare i år som Shooting Brake, alltså en kombi, en eldriven mellanklasskombi. Då blir Nio ensamma på marknaden med den bilen. Den tror jag skulle satsa på om jag skulle försöka köpa en Nio eller hyra eller vad det nu är för någonting. Man kan fortfarande alltså ha den här Nio som subscription, alltså prenumerera på sin Nio. Det är inte många som gör det, men så är det. Men ET5 Shooting Brake, den tror jag på. Det kommer att visa en provkörning i tidningen och på sajten på den här bilen. Och i den ska jag göra en stor tabell och jämföra alla de här konkurrenterna mot varandra. Vilken som har bäst räckvidd, pris, bagagestyrka, snabbladdning, förbrukning och alltihopa sådär. Så att där kommer det mycket. Och jag ska också räkna lite på ekonomin. Vilken version ska man egentligen slå till på den här? Och är det här ett bra köp rent ekonomiskt? Jag ska jämföra lite mot konkurrenterna också. Vilken bil som jag tycker är bäst på vad och så vidare. Så att håll utkik på sajten.